Ja, då ska vi kolla lite i After Effects här. Jag playar upp här mitt exempel. Så där, så såg det ut. Jag tänkte alltså att vi ska göra något liknande nu då, så jag ska gå igenom det med er. Jag startar upp i After Effects, New Project, Don't Save. Ja, och då ska vi se om ni är likadant som jag. Annars går vi till Window, Workspace, Default har jag. Jag resetar Default. Sådär. Förhoppningsvis har ni likadant då. När vi sätter igång något i After Effects så måste vi ha en timeline här nere. Det kallas för en composition i programmet. Så jag går till Composition, New Composition, 1920 och 1080. Här har jag 24 bilder i sekunden, 24 i 25 blir bra. Duration, här skriver jag 1000, 1000 och sen klickar jag bara utanför. Då får jag 10 sekunders timeline och sen klickar jag på OK. Så, rutmönstret betyder att det är genomskinligt här. Och då har vi en timeline vi kan dra i reglaget, det blåa här nere. Okej, nu ska vi skapa vårt första lager, vår bakgrund. Då går vi upp till Layer, New, Solid ska vi köra på först och främst. Ett solidlager är ett lager som bara består av en enda färg. Den här färgen spelar ingen roll just nu, för vi kommer ändra det strax. Så jag tar OK på den. Så det blev en brun färg, men det spelar som sagt ingen roll. Om ni inte, ja. Då går jag och lägger på en effekt på det lagret. Se till att lagret är markerat här nere. Sen går jag till Effect. Och sen ska vi se, vi går till Generate Gradient Ramp. Det är vad jag använder i alla fall. Så, då får jag en sån här färger som ersätter den första färgen. Men nu vill jag göra lite inställningar på den här. Och då måste jag leta upp effektinställningarna. Så lagret är valt här nere. Och sen ska jag här uppe till vänster ska få fram effekterna. Då kan jag gå till kan gå till Window, Effect. Nu ska vi se, vad har vi någonstans? Effectsen, nej inte Effectsen Presets. Vi ska här nere ska vi ha Effect Controls. Om ni inte har det så får ni klicka där. Då får man upp till vänster här uppe. Om inte det syns här uppe kan man klicka på pilarna och ska man välja mellan Project eller effektkontrollen här uppe. Vi ska ha effektkontrollerna och här kan jag då justera färgerna. Jag vill inte gå från vitt till svart utan jag går till någon annan färg. Jag tar lite, där får ni välja själva. Jag tar till någon blå på den och sen tar jag från någon ljusblå. Ah, ni får som sagt välja själva. Och okej. Sen ändrar jag linear ramp här, inställningen till radial ramp. Så. Och jag tror att jag swappar färgerna så att det blir ljusare i min, ja. Swap colors, den knappen där. Så. Och sen står det start color och vad ska jag säga? Det står start of ramp och end of ramp. Så jag kan klicka på den där lilla punkten där. Och ska jag bestämma att den ska börja i mitten här någonstans. Och då ser vi att då förflyttades själva centrumpunkten här. Och sen tar jag End of Ramp, klickar. Och sen kan jag hålla ner och släppa. Och jag kan sen, den här lilla markören här kan jag dra i och se vad som händer. Här får ni testa er fram själva. Okej, det var första grejen. Första lagret. Nästa lager, då ska vi göra en liten, den här banan, den här linjen som växer fram här. Och rör sig. Så behöver vi ett nytt lager. Då går vi till Layer. Och den här gången ska vi ta New Shape Layer. Bam. Och då kan vi skapa en shape här. Men vi använder oss nu av ritstiftet där uppe. Pen Tool. Och när jag har den så står det nu Fill vitt har jag. Stroke ingen. Här kan vi ändra så att Stroke får en färg. Jag ändrar den till vit till exempel. Då kan jag göra så här. Först och främst, det här röda strecket som står, som finns där. Det betyder att det inte har någon färg där. Så jag klickar på ordet stroke. Bam. Och väljer en färg. Alltså att det ska vara en färg där. Ta OK på den. Då har den fått vit färg. Och fill. Vill jag inte ha någonting. Jag vill inte ha någon fyllning. Så jag klickar på ordet fill.
Och sen klickar jag på det röda strecket där på den och tar OK. Så. Sen ska jag nu rita upp den här banan som min linje ska följa. Se till att ni står på shape-lagret här. Så jag börjar någonstans här. Klickar kanske. Drar någonstans. Håller ner musen och drar lite. Då sätter jag dit en punkt där som får handtag som går ut. När jag håller ner musen och drar, då blir det en mjuk bana så här. Sen kan jag gå upp, jag kan testa gå hit till exempel. Här exakt hur ni gör det, behöver ni inte, det kan ni ändra efteråt också. Det kan vi se hur det blir. Jag håller ner musen och drar här igen. Jag kanske jag går ner lite så här. Så här. Jag drar åt andra hållet. Och sen på slutet här, jag går någonstans till mitten, någonstans där. Och drar jag lite så här. Så där får vara slutpunkten någonstans i mitten. Okej. Okay. Då har, om jag vet inte om ni ser det, men ni har en blå linje, det är själva banan. Och den vita färgen här, det är ju då min stroke, kantlinjen som följer banan. Så här nere har jag ett shape layer, jag vecklar ut det, klickar på den lilla pilen här borta. Och då har vi contents och transform, då kommer vi åt lite inställningar här. Jag vecklar ut contents, shape vecklar jag ut också. Och då har vi path, det är alltså själva banan. Och stroke är själva stroken. Den vita färgen. Och om jag vecklar ut stroke där så ser vi att då har vi färg där och stroke width till exempel här. Vi har stroke width här uppe också. Det står 12 så båda kan man ändra på om man vill det. Jag tror att jag ändrar. Jag håller ner musen på 12:an och drar lite åt sidan. Då kan jag ändra stroken direkt och se vad som händer. Jag tar 17, det får ni testa fram. Okej, okay. Nu vill vi att den här banan eller den här stroken ska växa fram och röra sig, den ska animeras. Då ska vi kolla lite här på inställningarna här nere. Vi har i shape layer har vi någonting som heter add. Klicka på add-knappen, då kan vi välja någonting som heter trim path. Det är den vi behöver för att animera, att den växer fram. Klicka där. Då har vi fått den nere i lagren här nere, trim path, så jag vecklar ut den här nere. Start och end har vi. Start anger startpunkten, var ska själva den här stroken börja? Om jag håller ner musen på 0,0, håll ner musen och drar lite åt sidan så ser ni vad som händer. Om jag drar den till 100% då syns den inte alls. Sen låter den vara på 0 först. Och sen sätter jag en keyframe, se till att ni står nu på ruta 0 här. Första framen. Sen sätter jag en keyframe så att starten ska vara 0 här på den första framen. Så klickar på den lilla stoppuret här en gång. Då får jag en liten symbol, en blå sak som är symbolen för min keyframe. Okej. Okay. Nästa steg är att dra framåt till exempel till en sekund någonting. Det behöver inte vara exakt. Men då ökar jag det här värdet start. Wap. Och när jag ökar till 100% max, då försvinner ju allting. Men när jag ökade den så fick jag automatiskt en ny keyframe. Så det var bara den första keyframen här som jag skapar genom att trycka på klockan. Jag får inte trycka på klockan nu igen. För då tar jag bort alla keyframes som jag gjort på start. Men om jag nu drar i reglaget här så ser vi att den drar bort så där. Vi ska nu kolla in end här också. För end har ju 100% nu. Men om jag drar den till 0. Ändrar den till 0. Sätter en keyframe där på end. Genom att klicka på stoppklockan. Sen går jag iväg här. Ställer mig på samma ruta som jag hade den förra keyframen där. Och sen ändrar end till 100 också. Puff. Och sen ser vi hur det ser ut. Om jag drar så här, då syns ingenting. Oj, helt tomt. Nu måste jag nämligen justera de här två keyframe på start. De ska markera dem så att de blir blåa. Sen håller jag ner musen på en av dem och drar lite så här. Och då ser vi vad som händer. Wap. Den växer fram och sen kommer den där. Och sen här försvinner den. Så ni offsetar starten lite grann.
Och hur mycket ni offsetar, om man drar mer, då blir det en längre sån här svans. Nu ser, om jag drar nu så kommer den bli mycket längre som ni ser. Så här får ni själva bestämma hur mycket ni ska offsetta den. Jag kör. Ja, men vi säger att jag kör något sånt här. Okej. Okay. Sen nästa grej. Då kollar vi här nere på den här. Nu ska vi se. Här stroken. Leta upp den. Om vi går ner i den finns det något som heter taper. Om jag vecklar ut taper. Det kommer jag göra nu i alla fall här. Och då har vi någonting som heter width och så här. Då kollar jag på start length här. Och ökar den till. Och drar och ökar den till 100. Se att den fick en avsmalad svans här. Som vi drar så ser vi. Sen en liten grej till. Jag tycker det är lite fult när det är så här kantig längst fram. Så jag kommer gå till uppåt lite grann. Under stroken så finns det någonting som heter line cap. Och ändrar den till round cap. Då blev den lite avrundad där uppe. Tycker jag är snyggare. Rup. Okej, då har vi skapat en liten animation här. Om man vill kan man sätta på lite motion blur på den här. Om jag drar upp så jag ser här uppe. Då kan jag slå på en liten knapp här. En liten ruta under de här cirklarna. Klicka. Bam. Och sen ska vi se, då fick jag en liten effekt här. Alltså den blurrar lite. Och om ni inte fick det så ska ni se till att den här lilla knappen är påslagen. Ni kan justera den här banan efteråt. Om jag tar till exempel den där pekaren och jag ser till att jag är på shape-lagret här. Och klicka en gång på, jag tror ni kan klicka på pathen där, ser ni? Path 1. Då kan ni komma åt de här handtagen och så kan ni dra och justera dem efteråt liksom. Om man drar de här handtagen så justerar ni banans form också. Så här får ni själva testa er fram. Jaha, om vi är nöjda med vår bana och det så ska vi köra vidare med nästa lager och det är texten. Här nere vecklar jag ihop där lagret först. Klicka på pilen här. Så. Skapar ett nytt lager nu då. Layer, new, text ska det vara den här gången. Så. Och då får jag det här strecket som visar att jag kan direkt nu börja skriva min text. Jag skriver bara logo type. Och om jag sen direkt, då får jag textverktyget valt automatiskt. Om jag sen då direkt markerar det här så kan jag ändra storleken här borta. Ni kan hålla ner och dra alltså åt sidan. Och ni kan också ändra självklart teckensnitt till det ni vill ha. Testa er fram där. Bara för att det inte ska ta för lång tid att hålla på nu så låter jag det vara på det här teckensnittet. Okej. Okay. Jag kommer nu att flytta texten lite åt sidan. För jag vill att den ska börja lite grann här borta. Så jag tar pekaren där. Flyttar den. Själva texten här. Jag kan dra lite så jag ser. För jag vill att den ska. E. Ska ligga ungefär. Någonstans här. Så att E kommer dyka upp. Där den här första stroken slutar ungefär. Yes. Jag tar så. Okej. Okay. Nu är det så här att när man skapar ett textlager så är det lite special. Jag vecklar ut det också här nere. Och då vecklar jag ut text här. Och då har den lite options-grejer, bla bla bla, hit och dit. Men vi ska kolla lite på den här Animate-knappen här, lilla pilen där vid Animate. Klicka på den. För nu kan vi offsetta utseendet, eller vad ska jag uttrycka det. När bokstäverna kan förflytta sig och rotera så att de finns någon annanstans och så roterar de och flyttar sig in dit där de är nu. Jag ska visa då genom att välja första obvious position här. Så klickar jag på position. Då tittar jag nere vid lagren och då har jag någonting som heter en animator där. Och den har en range selector och den har position värden här. X och Y. Så när det står 0, 0 på X och Y här
då är den texten här där den är nu. Men jag ska offsätta nu. Så jag kan hålla ner och dra. Det här är y-värdet som jag drar så att den åker neråt. Här får jag bestämma var någonstans jag vill ha den. Jag kan dra lite x också. Ah, jag kör något sånt där. Där får ni själva sen bestämma var den ska börja någonstans. Så här kommer texten vara från början. Men titta nu om jag går in på Range Selector här. Vecklar ut den. Och då har den en start och en end också. Så om jag håller ner på start där, den har 0. Håll ner och ändra det värdet. Håll ner musen och dra lite åt höger. Bam, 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 bam. Och då ser ni vad som händer. Logotypen, bokstav för bokstav, drar sig tillbaka där de skrevs från början. Och då kan vi ändra det här värdet och animera det. Som vi säger, jag står nu på typ precis när linjen, stroken har slutat, den där försvinner där någonstans. Då vill jag att texten ska dyka upp här, börja röra sig. Så jag gör så här, jag tror att jag ändrar ändvärdet, för kolla om jag ändrar det. Vänta, hur blir det? Om startvärdet är där på 100 och ändvärdet är på 0. Då kan jag göra så. Nej, det blir fel. Det blir fel. Hur ska jag göra nu då? Ändvärdet får 100, startvärdet 0 först. Och sen sätter jag keyframe för båda dem. Klickar på klockan, trycker på klockan på start och end där. Och sen, då har jag fått keyframe här som jag ser. 0 och 100. Och sen går jag till ungefär 2 sekunder eller lite längre. Någonting sånt. Och sen så ändrar jag då ändvärdet till 0. Så att alla bokstäver har åkt upp dit. Startvärdet hade jag inte behövt. Behöver jag ingen keyframe för, kom jag på. Då kan jag klicka på klockan igen på start. Alltså, så får jag bort alla keyframes som jag råkat skapa på starten där. Okej, okay, och så drar jag reglaget och då ser vi vad som händer. Okej, okay, så det här var ju positionen. Hoppas ni fattar ungefär. Jag ställer mig nu här. Jag vill också ändra inte bara positionen. Jag kan lägga till. Här står det add nu. Och då tar vi property. Och här tar vi till exempel, jag vill inte bara animera positionen utan vi tar också opacity kanske, alltså genomskinlighet. Trycker på den. Då har jag lagt till här nere opacity 100%, men jag ändrar den till 0. Kolla, då försvinner bokstäverna. Men när jag drar nu min range selector som jag animerat, den påverkar även opacity nu. Så kolla här, om jag drar så kommer de, ser ni att de dyker upp mer och mer. Blir mer och mer opaka, synliga. Okej. Okay. Jag kan göra samma sak med till exempel, jag klickar på add igen, tar property och så tar jag scale också. Och scale-värdet x och y, jag ändrar det typ till, ja inte minus, jag tar kanske 0 då, så att de är helt osynliga i början. Då kommer de inte synas här, men så kommer de bli större och större, ser ni, större och större när jag drar här. Ska vi testa och köra lite rotation för säkerhets skull också, ta add, property, rotation, och då har vi rotation x och y. Där står 0, 0, kan jag ändra. Ni ser också när min bokstav ändras nu. Här får ni testa fram och se vad som händer. Ja, jag går till första framen och så testspelar jag upp där med mellans tab. Nej, inte tab, med spacebar trycker jag på. Buff. Och första gången jag spelar upp med spacebar så behöver den bygga upp den här gröna saken som ligger här. När den har gjort det så spelar den upp nästa gång i realtid. Så första gången behöver den bearbeta det som ligger här i scenen. Ja, ni ser att min lilla stroke ligger kvar här, men det kommer vi fixa sen. Okej. Okay. Om ni inte vill att bokstäverna ska komma fram så snabbt, då måste ni ha längre avstånd här i Range Selector End här. Mellan de här två keyframes som ligger här. Om man flyttar den här keyframen lite längre bort, då kommer det gå långsammare. Så här får ni själva bestämma liksom.
Okej, vi kör på det så länge.